Jag heter Sofie Nylund och jag odlar vall och spannmål. Min gård ligger i Ytterjeppo och vi är en djurgård. På min gård så finns nötboskap och svinuppfödning. Jag har varit odlare eller bond på heltid i 2 år och så är vi en jordbrukssammanslutning med min mor och far ända från 2012. Det bästa med att vara jordbrukare är nog att det finns hur mycket arbete man vill och man får göra hur mycket man vill och man får både ha roligt och man får inte ha det ganska allvarligt och det är problemlösning och det gör att vardagen rullar på ganska emellanåt bra och emellanåt dåligt. Och det är väl kanske därför. Min gård skulle jag vilja ha gräsmattor runt för huset. Jag skulle vilja ha allting i toppskick och känna att jag har som kvaliteten istället för kvantiteten. Renligheten i gödseln är väl kanske att man vet vad den är tillverkad och man vet att här är rena saker som finns i säcken. Jag väljer gödsel för att det är inhemska produkter och jag känner att det är som ett helt tryggt till väl Jaras röd gödsel. Jag väljer Jaras inhemska gödsel på grund av att jag vill att folk ska vara medveten om att bönder finns i Finland. Och då behöver man kanske dra sitt eget strå till stacken att man väljer försöker välja inhemska produkter så långt det går för att jag vill att konsumenten ska välja inhemska produkter. Jaras gödsel tycker jag om för att man vet vad man har. Jag vet att jag behöver inte ifrågasätta att jag vet vad jag får och jag tycker att det är bra. Jag behöver inte vara bättre än det. Som fodermängden och kvaliteten så här går på vallkörden oftast lite hand i hand får man väl säga. Eller emellanåt kanske inte hand i hand heller utan kvaliteten siktar jag ju på alltjämt. Men då min far så han vill ha massor och han vill ha mycket. Så då får vi lite kompromiss att vi ger lite och var och så ska vi ha mycket och ha bra kvalitet. Och jag vill inte lyckas varje gång men vi försöker. Rådgivningen från Jara så går ganska enkelt att vi brukar ha att om man har några brister och några slag i växten sin eller att man inte vet riktigt vad man håller på med och ska behöva ha lite hjälp på traven så brukar vi nog bara ring med samma. Det är enklaste och så får man snabbast svar. Jordbruket 10 år kommer nog att vara klimatsmart, alldeles för modernisera, tror jag.